Uppgift 25. En rektangulär triangel är längden på kateterna som ni ser här, 150 och 250 centimeter. Ja, just det, jag ska skriva centimeter här också. Och en längd här i hypotenusan. Som ni ser, jag har förberett lite, men det var lite konstigt som jag ser det nu. Därför att det här ska vara 250. Därför den här är större. Eller längre menade jag. Och hypotenusan, vi kallar för x. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med roten ur 250 i kvadrat. Det är rättvinklig, så kan vi ändå Pythagoras sats. Och sen har vi roten ur 150 i kvadrat. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med. Vad blir det? 250 plus 150. Vad blir det? 400. X upphöjt till 2. Roten ur båda led. Så har vi den här. Så x är lika med. 400 kan vi säga som 4. Multiplicerar med 100. Så fi, roten ur 4 är 2. Roten ur 100 är 20, är 10. Så x är lika med 20.